Kammaren övergår nu till att debattera statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraternas svar på interpellation 109 av Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, angående effekt- och kapacitetsbrist. Ordet går först till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Fru talman, jag hade precis förberett mig på herr ålderspresident, men det är inte sämre att man kan ändra sig. Mattias Bäckström Johansson har frågat mig om jag är orolig över den utveckling vi nu ser kring den svenska effektbalansen och kapacitetsbristen i det svenska kraftsystemet. 2. Om jag och regeringen är beredda att ompröva vår uppfattning kring ett mål för leveranssäkerheten. Och 3. Om jag avser vidta några åtgärder för att säkerställa en fortsatt god leveranssäkerhet. En robust el- och energiförsörjning med hög leveranssäkerhet, låg miljöpåverkan och el till konkurrenskraftiga priser är en grundläggande förutsättning för ett modernt och väl fungerande samhälle och för klimatomställning med ökad elektrifiering. Tillgången till el i Sverige är god. Under 2019 nettoexporterade Sverige rekordmycket el med mycket låga utsläpp av koldioxid. Och även under året har nettoexporten varit mycket stor. Inga elförbrukare har behövt kopplas bort på grund av effektbrist i Sverige. Jag kan konstatera att Affärsverket Svenska Kraftnät bedömer risken för effektbrist i Sverige som fortsatt låg. Jag är samtidigt medveten om att det har förekommit utmaningar med lokal kapacitet på några håll i Sverige. Regeringen och nätföretagen i Malmö och Stockholm tog förra hösten ett gemensamt initiativ för att säkerställa kapaciteten i Malmö och Stockholm både på kort och lång sikt. Regeringen uppdrog samtidigt åt Energimarknadsinspektionen att utreda och föreslå åtgärder för att säkerställa kapaciteten i andra delar av Sverige. Uppdraget överlämnades till regeringen den 1 oktober 2020. Regeringen kommer att analysera förslagen i syfte att säkerställa att ansvariga aktörer vidtar de åtgärder som krävs för att säkerställa att det finns kapacitet till befintliga kunder samt att tillkommande kunder får el inom rimlig tid. Jag vill även i detta sammanhang lyfta fram att Svenska Kraftnät genomför historiskt stora investeringar i ny elnätskapacitet. Den kommande treårsperioden planeras investeringar på 17 miljarder kronor jämfört med 7 miljarder kronor de senaste 3 åren. Projektet Sydvästlänken har tyvärr kantats av förseningar men kommer att förbättra situationen i södra Sverige. Svenska Kraftnät räknar med att ta med nya kabeln i drift den 18 december i år. När det gäller frågan om ett mål för leveranssäkerhet vill jag nämna att Energimarknadsinspektionen har i uppdrag att ta fram en tillförlitlighetsnorm. Rapporten ska redovisas till regeringen senast den 26 februari 2021. Min uppfattning är att vi behöver invänta detta underlag från Energimarknadsinspektionen innan regeringen kan fatta beslut om vad som behöver göras i nästa steg. En fortsatt robust el- och energiförsörjning med hög leveranssäkerhet kräver åtgärder från flera olika aktörer. Jag utgår från att alla tar sin del av ansvaret och är samtidigt öppen för att vidta nya åtgärder om behov uppstår. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och jag vill inledningsvis tacka statsrådet för svaret på min interpellation. Under senare tid så har situationer uppstått där det råder elbrist, vilket är ju en problematik som delvis inte är helt ny, men som också är ju fallet både om det skulle råda effektbrist i form av att produktionen inte täcker efterfrågan eller om det saknas tillräckligt med kapacitet att just överföra elen. Och det här är ju en problematik som Sverigedemokraterna återkommande har lyft i den energipolitiska debatten. Företrädare från regeringspartierna och även statsrådet i den här debatten kontrar ju då med att vi exporterar rekordmycket el, att vi är nettoexportör av el sett över hela året. Och det är något som är tämligen ovidkommande för den här problematiken. För det är ju på det sättet att el kan inte lagras, utan det förbrukas i samma stund som den produceras. Och för att det ska fungera så krävs det att det finns tillräcklig med effekt och överföringskapacitet i varje givet ögonblick. Konsekvenserna om det brister av något, oavsett om det handlar om med produktionen eller överföringskapacitet, är att vi får elbrist. Det tar alltså inte hänsyn till hur det sett ut tidigare under året. Och under de 6 år som de rödgröna partierna nu har haft regeringsmakten så har alltså effektbalansen försämrats
för varje enskilt år. Frågan är om det någonsin har hänt i Sverige tidigare att man har sett motsvarande trend, och där så har ju statsrådet möjlighet att försvara sig. Bakgrunden till det här är ju att den genomsnittliga kapacitetsfaktorn har sjunkit i kraftsystemet då regeringen uteslutande har premierat värdeberoende kraftproduktion och direkt eller indirekt straffat planerbar kraftproduktion på olika sätt. Kapacitetsbristen i elnäten har blivit mer påtagliga som en följd av att städerna växer utan att elnäten samtidigt har förstärkts och moderniserats i motsvarande takt. Något som drabbar såväl hushåll som näringsliv. Men med återkommande hastiga skattehöjningar så har man även försvagat konkurrenskraften för kraftvärmen. Något som har forcerat den här problematiken kring lokal kapacitetsbrist. Vilket tvingat ut regeringen på banan med olika former av speciallösningar. Och där utvecklingen är att det går mot mer politik och mindre marknad. Under juli så var det nästan 10 gånger så högt spotpris i Sverige, i södra Sverige, jämfört med det systempris som rådde för hela landet. Det har aldrig varit så stora prisskillnader sedan Sverige delades in i 4 prisområden. Något som även möjliggjorde för reservkraftverket i Karlshamn att kunna elda olja på en kommersiell basis mitt under sommaren. Svenska kraftnät tvingas även till bilaterala avtal för drift av kärnkraftsreaktorn Ringhals 1. Något som är möjligt den här sommaren, men som inte kommer vara möjligt under kommande sommar, då den planeras att ställas av för gott vid årsskiftet, ett beslut som borde omprövas. Så det är även på det sättet att tittar man i de prognoser som Svenska kraftnät gör för framtiden, så minskar effektbalansen även för de 3 kommande vintrarna. Och det man undrar då, fru talman, det är ju om inte statsrådet oroas över för att vi rör oss i fel riktning, då inget tyder på motsatsen. Tack. Tack så mycket, statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Mattias Bäckström Johansson frågar om jag är orolig. Ja, på en punkt är jag faktiskt orolig. Det är nämligen så att energibranschen och regeringen presenterade ett gemensamt initiativ för att säkerställa ökade investeringar i elnäten, för att säkerställa kraftvärmen, energiproduktionen i Malmö och i Stockholm, för att säkerställa att vi kunde gå över från fossila bränslen till förnyelsebara bränslen. Men det initiativet, när det skulle genomföras, röstade ju Mattias Bäckström Johansson och Sverigedemokraterna emot. Och om inte regeringen skulle fortsätta agera för att driva igenom det initiativet, skulle det innebära en kraftig försämring av kapaciteten i Malmö, i södra Sverige, i Stockholm. Det skulle innebära att kraftvärmen riskerar att slås ut i vår största stad. Det skulle riskera att många nya förbrukare inte skulle kunna anslutas till elnätet. Så om nu Mattias Bäckström Johansson på allvar är orolig över kapacitetssituationen i södra Sverige, varför har han då röstat emot det initiativ som regeringen och energibranschen har tagit för att säkerställa just den kapaciteten? Tack för det, Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och det som statsrådet lyfter, ja, det är ju följderna av den egna politiken som man har fört från regeringens sida. Att först går man ut och chockhöjer skatterna på kraftvärmen, kastar fram en avfallsspänningsskatt. Och så får det konsekvenser som man inte riktigt har kunnat förutse eller slagit ner på med att det där ligger inte på regeringens bord. Det är en fråga för kommunpolitiker. Man tror inte att det kommer leda till några problem. Men så gör det i alla fall. Och så måste man då se till att kasta fram ett paket där man med olika handslag då ska hantera följderna av den ekonomiska politik man har fört. Och ja, det är ju givetvis så att någonting måste göras, och Sverigedemokraterna är inte i sak mot att man hanterar det sedan tidigare, så att säga, ej nyttigare utrymmet i intäktsramarna för olika åtgärder. Men i det förslag som regeringen kom med till riksdagen så var det på det sättet att samtliga partier i Sveriges riksdag som inte sitter i regeringen stöttade inte regeringens förslag för att det var extremt undermåligt. Hur många förslag från regeringens sida möter ett fullständigt motstånd från riksdagen för att det inte, som sagt, uppfyller de kriterier som har varit, och där man någonstans har på det sättet att det finns inga mekanismer i förslaget som leder till att investeringar ska ske för att öka elnätskapaciteten. Här var det tvärtom så att elnätsföretagen skulle kunna minska investeringar och ändå kunna ta del av den överrullning som fanns.
Sen är det på det sättet att de prognoser för effektbalansen och kapacitetsbristen utgår kring de förutsättningar vi har i närtid. Men ska vi lyckas med att just minska vårt fossila beroende, och vilket av alla bedömare ska ske genom en elektrifiering, så riskerar det här att kunna bli ett stort hinder. Ska företag, branscher elektrifiera, så krävs det framförallt att man vågar göra det. Då måste det finnas en tillgång till el och att man vet att det kommer vara fallet även i framtiden. Här flaggar även Svenska kraftnät för att den fortsatta nedläggningen av kärnkraften och eventuell kraftvärme leder till en ökad risk för effektbrist och att systemet blir mer svårplanerat då väderberoendet ökar. Svenska kraftnät lyfter även det faktum som Sverigedemokraterna återkommande har pekat på. Det är ju risken med att en bristsituation uppstår samtidigt i vårt närområde. Och där vi idag är ju beroende av att importera el från våra grannländer under de timmarna som vi har högst elförbrukning. Och här kan vi se att Sverige inte är ensam om det. Det är någonting som är unikt som vi inte haft på decennier, men där vi rört oss in i ett negativt territorium. Danmark räknar också med att kunna importera under den här timmen. Tyskland räknar med att kunna importera under den här timmen. Polen räknar med att kunna importera under den här timmen. Baltikum räknar med att kunna importera under den här timmen. Och Finland räknar med att också kunna importera under den här timmen. Och risken är ju att den inträffar samtidigt. Och där alla har tillgodoräknat sig att vi kan importera utav varandra. Konsekvenserna blir ju brutala för elförsörjningen och väldigt utsatt när man utvecklar energisystemen i en rätt så harmoniserad grad. Och gällande effektbalansen så är det ju även så att nu har vi 6 år där minskat på raken, men i de analyser som man gör över de närmaste åren så kan vi se att den planeras att minska under de 3 kommande åren också. Och här så är det på så sätt, fru talman, att är det verkligen statsrådets uppfattning att den negativa utvecklingen kring effektbalansen kommer att vända? Finns det någonting som tyder på det överhuvudtaget? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, varsågod. Tack, fru talman. Det var ett långt inlägg från Mattias Bäckström Johansson med en del underligheter som vi ändå måste klara och dissekera. Det stämmer, precis som Mattias Bäckström Johansson säger, att samtliga kärnkraftsnationer i vår omvärld räknar med och är beroende av att kunna importera el. Så även Sverige. Det stämmer att precis så, men det är också så att Sverige varje topplasttimme inte bara importerar el, vi exporterar el. Det är nämligen så en marknad fungerar. Man kan både importera och exportera. Och nästan alltid så importerar och exporterar Sverige samtidigt. På så sätt drar vi nytta av varandras elsystem, får effektivare energisystem och får ett konkurrenskraftigare energipris för konsumenterna. Sverige har ju Europas konkurrenskraftigaste elpris och vi har större överskott än de allra flesta på producerad elektricitet. Mattias Bäckström Johansson säger att han är för att elföretagen och energiföretagen ska få rulla över tidigare års intäktsramar. Samtidigt har han, när förslaget låg på bordet, när han har möjlighet att garantera kapaciteten i Malmö, garantera kapaciteten i Skåne, möjligheten att garantera kraftvärme, möjligheten att garantera utökad elnätsinvesteringar, då har Mattias Bäckström Johansson röstat emot. Och när han här i kammaren, fru talman, får frågan, varför har Mattias Bäckström Johansson röstat emot? Varför har Sverigedemokraterna röstat emot? Ja, då är hans främsta argument, ja, men de andra röstade emot. Men Mattias Bäckström Johansson, varför röstade Sverigedemokraterna emot kapacitetsförstärkningarna i Skåne som garanterar Skånes elförbrukare el 10 år framåt, som gör att samtliga kända tillkommande elförbrukare kan anslutas i Skåne? Och om det beslut som Mattias Bäckström Johansson har varit med och fattat blir verklighet, vad har han att säga till de skåningar som oroar sig för kapacitetsbristen i Skåne? Tack så mycket, Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och jag kan förstå att statsrådet är upprörd. Samtliga av de partier i riksdagen som inte ingår i regeringen röstade nej till förslaget. Sverigedemokraterna är tydliga med under vilka premisser man avser att stödja det, men regeringen har ju valt att inte ha någon dialog, inte ha en dialog med riksdagen om hur förslaget ska vara utformat, utan bara kört på och kört i diket fullständigt. Samtidigt som man då försökte hantera de sekundära effekterna av den ekonomiska politik man har fört
vilket riskerar att få katastrofala effekter för stora delar av landet. Och avslutningsvis, fru talman, så vill jag ändå tacka statsrådet för debatten, men vår uppfattning är att energipolitiken behöver läggas om man på allvar ska kunna möta den utveckling som vi ser kring elektrifiering, och där frågor kring effekt och kapacitetsbrist är väldigt viktiga för att någonstans se till att man vågar elektrifiera. Man behöver stärka konkurrenskraften för kraftvärmen, inte som regeringen har gjort, att istället urholka den som har skett under mandatperioden. Det behövs satsningar på den nya generationens kärnkraft och där alla fossilfria energikällor ska välkomnas. Globalt sett så ökar elproduktionen från kärnkraften för sjunde året på raken. Men i Sverige så är utvecklingen den motsatta och har en tämligen tynande tillvaro under den rödgröna regeringen. Vi behöver ett mål för leveranssäkerheten som politiken kan sträva mot, och det behövs avsevärt högre ambitioner för att korta ledtiderna för nya nätkoncessioner och för att kunna bygga bort flaskhalsar i överföringskapacitet. Det är ju givetvis bra, fru talman, att statsrådet ändå säger att man vill ha en robust el- och energiförsörjning med hög leveranssäkerhet, men verkligheten ger ju ett annat utfall. Och här kan man ju fråga sig om det är just den här utvecklingen och verkligheten som vi kommer få se ännu mer av med regeringspolitik, och som just gömmer sig bakom de fina ord som man klädde i. Tyvärr så är jag nog rädd för att det är på det sättet. Tack. Tack för det, statsrådet Anders Ygeman. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. Jag vill också tacka Mattias Bäckström Johansson för en god debatt. Jag vill bara göra lite förtydligande. Regeringen har haft en väldigt god dialog med riksdagen, dock inte med Mattias Bäckström Johansson och Sverigedemokraterna om förslaget. Jag hoppas att vi ska kunna lägga ett nytt förslag på riksdagens bord. Om det blir verklighet återstår att se. Vi har ju tredubblat investeringarna i nätöverföring. Vi har tagit ett gemensamt initiativ med energibranschen som garanterar ökad kapacitet och effekt. Det har Sverigedemokraterna röstat emot. Istället säger Mattias Bäckström Johansson att vad som krävs, det är satsningar på nästa generations kärnkraftverk. Vi har en energiöverenskommelse som gör det fritt för marknaden att investera. Men alldeles oavsett, tänk om det vore så att Mattias Bäckström Johansson fick sin vilja igenom och det gjordes massiva investeringar av skattebetalarnas pengar på att subventionera nästa generations kärnkraft. Bort från marknad, in till statliga subventioner, alla Sverigedemokraterna. Ja, då skulle väl de reaktorerna vara på plats, som visar på, 20 år, 30 år. Finländarna skulle väl invigt sin kärnkraft för 12 år sedan. Har fortfarande inte levererat en enda watt. Kan inte ens tända en julgransbelysning med den, trots att det skulle stå för en stor del av effekttillförseln. Och det skulle inte göra någonting för kapacitets- och effektsituationen idag. Eller ens imorgon. Så den lösningen kan vi nog skriva bort. Även om man kan drömma om olika energislag. De lösningar på dagens effekt- och kapacitetssituation måste vara handfasta, finnas här och nu. De lösningarna har funnits på riksdagens bord. Mattias Bäckström Johansson och Sverigedemokraterna har röstat emot dem. Låt oss hoppas att Sverigedemokraterna inte gör det igen. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 109 av Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, angående effekt- och kapacitetsbrist avslutad. Kameran övergår nu.